Hejsan, jag ska prata om Fishekos monter på årets sportfiskemässa som såg ut så här. Som ni ser är det egentligen inte en monter utan en båt som har använts som studio där de intervjuar kända sportfiskeprofiler och har andra livesändningar ifrån under i stort sett hela mässan. Man kanske skulle sakna här en monter med kanske en eller två datorer där man får lite information om plus Fishekos plus magasin Fishekos och liknande. Men det här, de fanns på mässan och det var här man kunde prata med dem. Man kunde även titta på intervjuerna när de gjorde dem. Eftersom det egentligen inte är en riktig monter är det ganska svårt att jämföra det med andra monter som till exempel sportfiskarna. De har medlemsrekrytering, du kan prata med dem vad de gör, de visar sina produkter. Det är väldigt svårt att jämföra. En motor som faktiskt går att jämföra med är Leech. Den är ganska stilren, det är inte så mycket onödiga saker utan det är Leech-personalen och deras produkter och lite broschyrer. Det är allt som behövs, man behöver inte mer.